Juuso Hietanen, Lehtere. Ingen på mål. Det är helt tomt framför Bobrovski. Nu kommer någon och där är chansen och då får finländarna målet. Som kommer från Palola som sköter ribban förut. Och nu leder Finland VM-finalen med 2-1. Och gör sitt första mål i powerplay i VM-finalen. Och därmed har nationerna gjort varsitt i den spelformen. Olli Palola. Ja, de letar upp den här andra pucken, returen. Kommer in i boxen först och skjuter och sen är Palola där och rockar in returen. Ni ser maskerad passning, jättebra variant som är medveten. När man smyger in i boxen först direkt skott och sen suger du tag på returen. Väldigt bra powerplay-mål. Och det blir en passningspoäng på skytten i den där situationen som var Pekka Jormakka.